Hej och hjärtligt välkomna till den här kursen. Den här kursen heter webbprogrammering 2 eller VEP 200 om man så önskar. Jag heter Christian Olsson och tillsammans med min kollega Robert Andersson Dahlberg så kommer vi att se till att lotsa igenom er den här kursen. Så, webbprogrammering 2, är det för någonting då? Jo, den här kursen fokuserar på WordPress och tanken är att när den här kursen är klar är ni fullfjädrade proffs på att hantera WordPress. Så vad kommer då den här kursen att handla om vi tar och djupdyker lite grann? Jo, vi har ett antal moduler i vanlig ordning. En gång i veckan så kommer modulerna att komma ut och det vi kommer att prata om är just WordPress. WordPress är ju ett så kallat CMS, ett Content Management System. Och det är det som vi kommer att använda oss av i den här kursen. Vi kommer att kika på hur WordPress fungerar och hur vi kan bygga sajter med hjälp av WordPress. WordPress är ett så kallat standardsystem. Det ser ut och fungerar på ett visst sätt när man installerar det och det är det vi ska använda oss av. WordPress är dessutom GPL-licensierat, vilket betyder det att vem som helst får lov att ladda hem och modifiera det här programmet utan att det kostar något eller utan att det innebär några som helst restriktioner. Vi installerar som sagt det här standardsystemet WordPress och vi ska då göra lite saker med det. Om det är någonting som gäller utseendet som vi vill ändra på så kan vi fixa till det här genom att byta tema på sidan. Om vi vill ha någon funktionalitet på sidan så finns det så kallade plugins som vi kan hantera eller installera för att göra det här. Både teman och plugins kan också nämnas att teman och plugins det finns det många tusen av att ladda hem. Och testa sig fram. Antagligen så hittar man någonting som funkar fint. Hela kursens samlingsplats är i vanlig ordning disco. Så disco är den plats där allt utgår ifrån. Det är disco som innehåller länkar till alla föreläsningar. Och det är disco som innehåller platsen där du laddar upp dina alster när du är klar med dem. Skulle det vara så att du har några problem eller något du undrar om så finns jag och Robert alltid tillgängliga. Först och främst så vill vi gärna att ni ställer era frågor i forumet. Vi har ett kursforum, länken till forumet hittar du på Disco. Det är det bästa stället att hitta på att ställa frågor på. Och det finns dessutom en kunskapsbank med frågor som tidigare studenter har undrat om, så du kan få reda på svaren på många av dina frågor redan nu i forumet. Vi kommer dessutom att ha handledning på Adobe Connect och den handledningen kommer vi att ha både på dagtid och på kvällstid, så tar ni den tiden som passar er bäst helt enkelt. Vi har ett schema för kursen och schemat det kan du hitta, jajamensan, du gissade rätt, på Disco. Så från Disco så kan du även se schema för vad som gäller för den här kursen. Vi har inga fysiska träffar i vanlig ordning. Vi gör som så att på måndagar ungefär så kommer vi att putta ut en ny föreläsning. Och sen på ungefär tisdagar så har vi en handledning på det där. En på dagtid och en på kvällstid. Ni får kika på schemat för att kolla lite mer exakt såklart när vi har de här tillfällena. Vad det gäller handledningen så behöver ni inte anmäla er till handledningen. Det går bra att bara titta in. Men låt oss säga att handledningen börjar klockan 6 så vill vi att ni är där klockan 6. Om vi märker att ingen har kommit när klockan är 6:10 så kommer vi att logga därifrån. Det är samma gäller på dagtid såklart. Så se till att vara på handledningen när den börjar om du vill fråga eller chatta eller prata med oss. Alla
Uppgifter som vi gör i den här kursen är ju uppgifter som har att göra med WordPress. Det är 3 stycken uppgifter som ska göras. Och för att kunna göra de här uppgifterna så behöver du ha ett konto på webbkurs.ei.hv.se. Så om du inte redan har ett konto, du har säkert ett konto, men om du inte har ett konto på webbkursservern, så surfar du till webbkurs.ei.hv.se och klickar på skapa konto-knappen. När det där är fixat så kan du då använda CyberDuck för att ladda upp dina alster och sätta igång och greja. Vilken kodeditor som du väljer, det är helt upp till dig. Du väljer den som du är mest bekväm med. Ibland kör jag personligen Brackets, den kör jag ganska ofta, och ibland kör jag en som heter Visual Studio Code. På senare tid har jag börjat gilla den här Visual Studio Code, men vilken kodeditor som sagt du väljer att använda, det är helt upp till dig. Så, vad ska vi göra för att klara av den här kursjäken då? Jo, vi har några grejer, det är 5 saker totalt som vi ska göra för att klara av kursen. Den första inlämningen är en inlämning som går ut på att du ska helt enkelt installera WordPress. De har sin berömda 5 minutes install, så det borde inte vara så stora problem. Så installera WordPress och byta tema, och det tar oss till inlämning nummer 2. I inlämning nummer 2 ska du göra någonting som heter en shortcode. Och vad en shortcode är, det kan vi kort säga att det är en kort text. Du har skrivit en bit kod som gör att när du skriver en liten short code, som det heter, så infogar WordPress någon annan text. Det ska vi göra som inlämning nummer 2. Inlämning nummer 3 är en widget. Vi kommer naturligtvis ha föreläsningar på alla de här grejerna, så ni får reda på vad det är för någonting och hur man gör de här grejerna, men en widget är inlämning nummer 3. Så, i kursen så är det som sagt 3 stycken inlämningar. Men vi har 2 grejer kvar. Den stora saken som vi ska göra i kursen är projektarbetet. Och projektarbetet, in a nutshell, går ut på att du ska göra en sajt i WordPress om något. Du får välja vad du vill göra en sajt om du vill göra en sajt för en frukt- och gröntaffär, eller för en skoaffär, eller smink, eller mikrofoner, det spelar ingen roll. Men du ska göra en sajt för något, och den här sajten ska vara bra. Den ska vara snygg och tilltalande, lätt att navigera på, färg och form ska lira ihop, den ska funka. Den ska funka som om det vore deras livesida som ni har gjort. Så vi kan säga som så här. För att klara uppgifterna i den här kursen så är det ganska låga trösklar faktiskt. Man kan klara uppgifterna utan att ha gjort något extraordinärt så att säga. Men det jag söker i den här kursen, det är att ni ska göra grejer som ni är stolta över. Jag vill att ni ska kunna visa upp den här sidan, hamra er på bröstet och säga den här har jag gjort. Jag vill att ni ska känna stolthet över de saker som ni har kreerat i den här kursen. Så att klara målen, det är en ribba som vi inte längre tänker på. Vi ska göra sajter som vi är stolta över. Det är det som vi har WordPress till. Göra bra grejer helt enkelt. Kursboken. Kursboken ser ut sådär. Kursboken heter Professional WordPress Design and Development av Brad Williams, David Damstra och Hal Stern. Den kursboken använder vi. Den kommer vi inte att följa slaviskt direkt. Faktum är att vi kommer inte att följa kursbokens kapitel jätteväl i den här kursen. Nya saker tillkommer hela tiden och vissa saker tycker jag kanske inte behöver så stort fokus. Vad det gäller de flesta sakerna som kan tänkas dyka upp på kursen, så har vi internet till vår fördel. Så att googla fram exempel och lösningar funkar strålande.
Dessutom så kommer föreläsningsfilmen att innehålla tillräckligt mycket för att ni ska kunna genomföra uppgifterna såklart. Men är det frågor så har vi en bok som vi kan följa och vi har dessutom en internet att vi kan följa efter där också. Så, det här är alltså en kurs om ett CMS som heter WordPress. Det finns några till, men WordPress är det CMS:et som vi använder oss av i den här kursen. Du gör alla dina uppgifter på webbkursservern och det ska bli jättekul att träffa på er och era alster under den här kursens gång. Jag och Robert vill önska er lycka till med kursen. Och det ska bli väldigt spännande att se vad ni kommer att göra i den här också. Jag höll på att glömma en grej förresten. Ihop med projektarbetet som ni gör. Vi har ju tre inlämningar och ett projektarbete som ska göras. Ihop med projektarbetet som en del av projektarbetet så ska vi göra en användarmanual också. Den höll jag på att glömma, ursäkta mig. Användarmanualen ska vi göra som så här att... Tänk er att ni gör en sida om till exempel skor och den här sidan levererar ni och ger till en skoaffär exempelvis. För att skoaffären inte ska behöva ringa er stup i kvarten och fråga hur gör vi för att lägga in en ny sko och så vidare så vill vi ju att användarna, det vill säga skoaffären själva ska kunna göra det här. Det är en av de absoluta styrkorna med WordPress, det är att man kan låta användaren generera innehåll och kanske byta adress och såna här vanliga grejer. Jag vill att ni gör en användarmanual också och den här användarmanualen ska beskriva hur man gör de här vanligaste grejerna på sajten. Om ni undrar över något i alla dessa inlämningar så finns det såklart på Disco länkar till vad jag önskar att ha in av er under de tre inlämningarna och under projektarbetet och under användarmanualen. Som sagt, gör sajter som ni är stolta över. Det är det som jag räknar som ett lyckat resultat på den här kursen. Jag och Robert önskar er lycka till med den här kursen. Det ska bli spännande att se vad ni har hittat på. Och med de orden så tackar jag för mig och så sätter vi strax igång med den här kursen. Tack, hej!